Tja! Tja! DJMat.blog.se här igen. Igår på mitt första videoinlägg fick jag många klagomål på att den shaken eller smoothie som jag gjorde var ganska ohälsosam. Så jag tänkte göra en feminin, kalla den bögig om ni vill, version av den med som är nyttigare då. Ja. Då kör vi. Som ni ser har jag perskor här. Skurit bort det ingen vill ha. Skurit bort kanterna inne. Ska vi se hur ni gör det. Ska jag försöka göra det med en hand. Men vet inte riktigt hur det kommer gå. Ser inte bra ut just nu. Ja, ett tips när ni gör det här. Skär er inte på händerna. För det vill ni inte. För det gör ont. Och ja, nu var den tråkiga delen av videoklippet över. Nice, slänger vi in det där. Då gör vi så här att ni ser här, oj min kniv, nice. Ni ser här gårdagens ingredienser, förutom socker, som klart, den här. Ännu en gång en bild på oss, väldigt vacker. Sen behöver ni såklart filmjölken, fetthalt 3%. Enligt några av mina klasskamrater väldigt onyttigt. Så vi tar en titt i kylen. Har vi lätt? Nej, 3%. Ja, då får vi ändå köra på den här 3%. Jag vet inte ens om det finns lätt fil. Så vi ploppar i det här nu. Ja, idag ska jag faktiskt göra en liten portion. Så oroa er inte. Tar perskorna. Slänger ner det där. Mjölk, 3%. Det är inte onyttigt. Men ni säger att det är det. Så jag tar en titt i kylskåpet igen. Lättmjölk. 0,5. Bättre. Ta det va. Plöppar i lite grann. Det ser fan ut som vatten. Ja. Det är ju nyttigt. Sen ska vi självklart in köttfärs. Nej, ska jag bara. Istället för vispgrädden så vill jag in igår, som är 36% fett, lägger vi i mjölk som är 3% fett. Jävla onödigt. Där har ni grädden. Och man vill ju självklart inte bara ha en smak när man gör sån här naturell då. Så jag tänkte blanda persika med jordgubb. Men jag har inga jordgubbar. Vänta. Jag har inga jordgubbar så vi får köra på jordgubbssylt. Bara en sked. Kamera. Så jag bara öppnar den här. Nice. Nu ska jag försöka det jag inte kunde göra igår. Ta sylt med en hand utan att spilla. Lyckat. Lite grann bara då. Lägger den där. Och tyvärr men jag måste faktiskt ha i socker. Alltså det går inte annars. Det går inte. Jag menar den är nyttig. Jag ska inte lägga in mycket socker. Så. Det där var faktiskt lite socker. Nej. Då tar vi denna då. Det här är alltså den nyttiga shaken. Den nyttiga. Hur slänger man ner denna nu då? Detta videolägget är självklart inte lika roligt som det förra. Men så förväntar jag inte någonting att det ska explodera nu eller något. För det kommer det inte göra. Då kör vi igång. Det låter fortfarande lika mycket som igår. Ska jag sjunga för er?
wanna boom bang bang with your body. We're gonna rough it up before we take it all. Girl, let me rough you up like a rodeo. It's gonna be a bumpy ride. Vackert! Det är klart nu. Vad fan? Ja. Så ser den ut. Väldigt mycket lättare än igår. Ta ett annat festligt glas. En kopp får ni välja. Nice. Kör vi på det. Häller upp en god kopp. Jävlar. Sen ska jag fixa lite specialer här med lite tricks och som jag lärde mig när jag var liten. Och så grädden på moset. Ett sugrör. Det var så där. Sådär. Ja, gör inte det här hemma då. Om ni inte är någon jävla idiot. Besök världens bästa blogg. Nakenbilder. Allting finns på den. emmagran.com. Gran, G-R-A-H-N.com. Världens bästa blogg. Hej.